Varje månad så sparar 1,8 miljoner svenskar i snitt 2300 kronor per månad. Om du vill bli miljonär, ja, då är månadssparande ett enkelt hack för att lyckas uppnå det. Så i den här videon så kommer jag gå igenom varför du ska månadsspara, hur jag månadssparar, vilka fonder jag månadssparar i och hur du kan starta ett månadssparande för att bli miljonär på enklaste sätt. Och varför vill man då månadsspara? Den största fördelen med att månadsspara är att du köper både när det är dyrt och när det är billigt. Men framförallt då när det är billigt, när det har kommit ner ganska mycket. För då brukar vi vara lite fega för att våga köpa mer och att investera mer. Och det är därför månadssparandet är så bra, därför att du automatiskt investerar hela tiden. Så du behöver inte tänka på att ska jag köpa mer nu, ska jag sälja eller liknande, utan att du alltid sparar lite grann. Hur mycket ska man då månadsspara, man tror? Jo, en bra tumregel brukar vara 10% utav din lön. Men som vi såg i början så snittet ligger på 2300 kronor. Men det är dock ett snitt. Jag brukar säga att allt sparande som passar för dig är bra. Så sikta gärna på kanske en drygt 10% av din lön ifall du kan. Men mindre är också bra och mer är ännu bättre. Nu ska vi kolla lite på ränta-på-ränta-effekten, så kan vi se hur stor skillnad det gör beroende på hur mycket du sparar och också hur länge. Så om vi till exempel börjar här nu med 1000 kronor per månad och startbelopp är 0 kronor, det vill säga du har inget att börja med. Om du sparar i 30 år och då förutsätter vi här nu då med den här kalkylatorn att 7% ökar dina sparpengar per år, då kommer du efter 30 år att ha nått miljonen. Sen är det ju så att det kommer inte vara så stabilt. Det kommer vara kanske minus 10% ett år, kanske plus 20% ett år. Men över tid så brukar man säga att börsen i snitt ger 6-8% brukar jag säga per år. Så om vi förutsätter här nu då att du kanske tjänar, låt säga lite över 20 000 i skatt per månad. Ja, då säger vi ju då 2000 kronor per månad. Då efter 30 år så har du 2,3 miljoner. Men hur många år tar det då att nå miljonen? Ja, efter drygt 5 år så har du 140 000 kronor. Efter drygt 10 år, ja, då har du 340 000 kronor. Men om vi kollar efter 15 år så ser vi att du har över 500 000. Och sen ser vi för varje år som går så ökar pengarna exponentiellt med ränta-på-ränta-effekten. Så efter 20 år så har du nått 1 miljon med 2000 kronor per månad i sparande, om du nu då lyckas få 7% per år. Och nu tänker jag att vi hoppar in på hur mitt månadssparande ser ut. Så när du är i Avanza-appen så kan du klicka på meny och sen så kan du scrolla ner till mina månadssparanden. Och om du inte har ett månadssparande så kommer det vara blankt här. Men här kan du se mitt månadssparande. Och här ser vi då dag 25, det vill säga den 25 varje månad. På mitt ISK som heter långsiktig så sparar jag 2000 kronor varje månad. Det betyder att den 25 så kommer det att dras 2000 kronor ifrån min bank och sätts in på mitt ISK-konto. Så klickar vi in på den här så kan vi se vilka fonder jag har i mitt månadssparande. Och här ser vi då i procent, Länsförsäkringar USA Index plus fastigheter, Avanza Zero, Spiltan, Aktiefond Investmentbolag, Avanza Sverige plus mikrobolag, AMF Aktiefond Småbolag, Avanza Småbolag, Spiltan Småbolag, Ny Teknik från Swedbank och TIN. Och här ser vi då i kronor hur de är fördelade. För när man sätter upp ett månadssparande så får man välja hur mycket i kronor som de olika fonderna ska ligga i. Och här kan jag tycka att jag har lite många fonder. De här har jag satt upp för ett tag sedan. Jag har fått en del frågor tidigare i mina livestreams och liknande om varför jag har flera småbolagsfonder. Det är för att de skiljer sig. Sen har jag också 2 teknikfonder som du kan se. Kunde inte riktigt bestämma mig där för de hade olika fördelning med. Men i huvudsak så är det en bas i USA och i Sverige. Så vad vi kan se här om vi summerar så ser vi Avanza Zero, Spiltan, Aktiefond Investmentbolag och Avanza Sverige som är den största steken i Sverige, och sen så har vi då en mix med global. Så här har jag tänkt här att jag vill ha en bas i Sverige global
och sen krydda med lite småbolag. Jag vill krydda med lite teknik och krydda med lite fastigheter. Och fastigheter tog jag in för drygt 1,5-2 år sedan när jag tyckte att det var lite för nedpressat. Och det fina med den här funktionen det är att du kan också göra en boost. Så om det är så att du har fått in lite mer sparpengar över så kan du trycka på den här knappen boosta med engångsköp. Så trycker jag där på köp alla. Då kan jag själv välja ifall det är några specifika fonder som jag vill ha eller om jag vill köpa alla på en gång. Så om jag går vidare, då kan jag välja själv. Till exempel, säga att jag vill investera 500 kronor. Nej, då går inte det eftersom att du ser här minsta köpbelopp 554 kronor. Det blev rött där nu. Så för att kunna köpa alla de fonderna måste jag ha minst 554 kronor. Men om jag då istället tar 1000 kronor, då kan jag se här nu en fördelning. Så jag kan själv välja vilken fördelning jag vill ha om jag vill då ändra i den här boosten till exempel. Men det smidiga är att det funkar automatiskt. Så den 25 så dras pengar och sen när Avanza känner av att de pengarna kommit in på kontot så kommer den att lägga köpordrar på alla de här enligt min fördelning. Och nu tänker jag att jag ska visa hur du kan sätta upp ett månadssparande. Så det jag gör här nu det är att jag klickar på välj fonder själv. Och jag väljer 1000 kronor. Gå vidare. Välj fonder. Och det jag kommer sätta upp nu det är ett bra nybörjarsparande för dig som vill börja månadsspara. Den första fonden som jag väljer det är Länsförsäkringar Global. Fortsätt. Sen vill jag ha en Sverigefond och jag gillar investmentbolag så jag kommer välja Spiltans investmentbolagsfond. Den är billig och den har en bra spridning över svenska investmentbolag. Och de här två fonderna räcker kort och gott för dig som är nybörjare och vill börja månadsspara. En globalfond och en Sverigefond som har en bred exponering mot de bästa investmentbolagen i Sverige. De har också en låg avgift så det här kan bara ligga och ticka på. Och jag väljer då jämn fördelning, 50% i varje. Sen väljer vi vilket konto vi vill spara på. Och sen väljer du vilket bankkonto som du vill att pengarna ska dras ifrån. Vi vill att allting ska gå på automatik. Och här lägger du då in din bank. Så du får trycka på nytt autogirokonto. Sen väljer du din bank och sen går du vidare med de stegen. Eftersom jag redan har ett bankkonto så går jag vidare. Datum som pengarna ska dras. Jag föredrar att välja 25 så att pengarna dras från banken direkt när jag fått in lön. Så man inte håller på att smussla bort dem på någon skit. Så där. Och sen har vi en sammanställning här. Så nu är det bara att godkänna och sen så kommer allting skötas helt automatiskt. Perfekt. Och precis efter det som du nyss såg förhoppningsvis så ställer jag lite frågor på min Facebookgrupp av er ifall ni undrar någonting om månadssparande. Så jag tar några härifrån. Den första är från Bjarki som frågar om hur man automatiserar det. Och precis det som jag gick igenom så sätt upp ett autogiro, det är det bästa. Då dras det ifrån ditt lönekonto till ISK då. Jag skulle även vilja veta om man behöver ha en fast summa eller om man kan ha en flytande summa. Som till exempel 10% av lönekontots summa vid visst datum i sin automatisering. Ja, det är ingenting som jag känner till att man kan göra. I sådana fall så måste den funktionen ligga hos banken. Kan man pausa automatiserat sparande under ett par månader utan att behöva ställa in allt på nytt när det är dags igen? Ja, det kan du absolut göra. Funkar det med alla konton, ISK, AF och så vidare? Yes, det gör det. Och här är en fråga från Raoul. Vad gör man om man går i förlust? Vilken strategi ska man tänka på? Ja, men det är det som är så bra med månadssparande. Sen har det att göra med vilka fonder du väljer såklart. Men väljer du bra fonder från början så behöver du inte tänka på ifall du ligger lite back. För det kommer man göra. Det är så på börsen när man sparar i aktiefonder som jag tycker att man bör göra. Så fortsätt spara bara så att du både köper när det går ner. För det är ju då du får fler andelar för pengarna. Så det är ingenting negativt utan det är positivt för då är det ju billigare att köpa. Pontus Nilsson skrev här vikten av tid och avkastning. Det önskar jag att jag har fått se när jag var 20 år gammal. Ja, exakt. Det är därför det är så viktigt. Men det är inte för sent även om du är 40 år och vill börja spara. För tänk dig ifall du sparar till pensionen 65, 70 eller så. Och sen när du tar ut pengarna så kanske du inte tar ut alla pengar. Utan pengarna kanske kommer ligga där ända tills du är kanske 80 år gammal. Så du har fortfarande många år på dig att få den här ränta på ränta-effekten som jag visade tidigare. Så därför är det extremt viktigt att vara långsiktig och fortsätta göra det hela tiden. För om 10 år kan börsen ha gått upp 200%, vem vet? Alouche skrev här, hur stor effekt har ett startkapital i början av sparandet?
Ja, jag kan visa här en liten grafik över vilken skillnad det gör. Det gör jättestor skillnad att ha ett stort startbelopp i början. Men som jag brukar nämna, eller som jag har nämnt i en tidigare video, till exempel den om Avanza Global, som ni kan se här, det är att när du investerar en stor summa i början, låt säga att du sparar 1000 kronor i månaden i månadssparande och sen har du ett startbelopp på 100 000 som du vill tjonga in med en gång. Det kommer förmodligen på 10-20 års sikt löna sig, men om det är så att du är i början på ditt sparande så kanske du tycker att det är jobbigt ifall du slänger in 100 000 på en gång och sen faller börsen med 20%. Så jag skulle i sådana fall dela upp det, men det gör en jättestor effekt om du till exempel ämnar att spara 30-40 år och sen att du då slänger in allt på en gång. Då får du ju ett stort försprång helt enkelt. Här är en fråga ifrån Germay. Förlåt om jag uttalar det fel. Hur länge ska man behålla fonder eller aktier ungefär? Ja, som jag brukar tjata om så 3-5 år framåt bör man i alla fall se att man har en sparhorisont på. Så var långsiktig när du investerar. Och med fonder så tycker jag att det är skönare för då bör man inte grotta in sig så mycket i det. Aktier så kräver det att du ska vara lite mer aktiv. Robin skrev här, min personliga åsikt är att utvecklingen på fonderna är viktigare än avgiften. Vilket jag vet att alla inte håller med om. Men gör du det, lyft det. Ja, exakt. Så här är det, när du tittar på en fond så är det ju så att jag brukar säga till nybörjare, håll er till fonder som har under 1% i avgift, gärna billigare än så. Men när du tittar på en fonds avkastning så är avgiften avdragen. Så utvecklingen är ju det viktigaste på lång sikt, att du får en hög avkastning och inte då bryr dig så mycket om ifall fonden kostar 0,2 eller 1 eller 2%. Men sparar du väldigt länge så blir det väldigt mycket avgifter om du har en dålig fond som har en hög avgift jämfört med en annan fond som presterar lika bra men har en lägre avgift. Så det gör en stor skillnad på sikt. Men det du ska sikta emot är ju att få så hög avkastning som möjligt såklart. Fredrik skrev här, kanske bra att visa jämförelse med att spara på ett sparkonto eller fonder. Ja, exakt. Här kan du se ett sparkonto med ränta på ränta med 2-3% per år. Och här kan du se då fonder med då 7-10% per år, så ser du vilken skillnad det gör. Speciellt när du sparar över lång tid, alltså 10+ år, då blir det en väldigt stor skillnad. En Fredrik till här med CK skrev en grej som jag tyckte var väldigt bra. De psykiska påfrestningar eventuella nedgångar och uppgångar kan ha, men då också belysa vikten av långsiktigt sparande istället för att bli lite knäsvag och kanske falla för trycket och fatta kortsiktiga och fel beslut. Ja, men precis. Månadssparandet eliminerar ju den här psykologiska biten. Att du kanske får lite ont i magen när det har gått ner lite. Så att du hela tiden fortsätter att köpa. För det är väldigt vanligt att man får lite ont i magen som jag sa när det går ner lite. Men få inte det. När du har ett stabilt fondsparande, bara fortsätt, låt det tuffa på och fundera på, jag behöver ju inte pengar om 3-5 år, så varför ska jag få panik nu? Vad är sannolikheten för att det kommer vara ännu lägre om 3-5 år än vad det är just nu? Jag får tacka för alla superbra frågor i Facebookgruppen och är du inte med där så får du jättegärna gå med. Det finns länkar till alla fonder som jag har pratat om i den här videon och hur du kan öppna ett månadssparande på Avanza i beskrivningen och kommentarsfältet. Och har du någon mer fråga eller du kanske har något tips själv så skriv jättegärna det här nere i kommentarsfältet. Och tack så mycket till dig som har tittat på den här videon. Ifall du lärde dig någonting eller gillar den så tryck gärna på tumme upp på videon och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det gött, ciao!